5 tips för en avkopplande kvällsrutin på din resa att bli gravid. Vad vi vill att du ska få göra är att vara så lugn som möjligt på den här resan mot att bli mamma. För ju lugnare du kan vara, ju bättre kommer du må, desto mer kan du höja din fertilitet. Jag har valt att göra de här videosarna på svenska, en liten serie med videosar för blivande mammor som har svårt att bli gravida. Normalt sett så gör jag mina videosar på engelska på min engelska kanal, men om du finner det här att det är hjälpfullt så låt mig jättegärna veta det i kommentarerna här under, så att jag, då kan jag jättegärna fortsätta göra videosar för fertilitet på svenska. Se till att trycka på prenumerera-knappen här nere och se till att klicka på den lilla klockan så att du får alla uppdateringar som kommer ut på svenska för fertilitet på den här kanalen. Nu kör vi! De här kvällsrutinerna som jag kommer att dela med mig av i den här videon, de har inte bara hjälpt tusentals kvinnor runt om i världen att faktiskt bli gravida, utan också att börja tycka om sitt eget liv mer och mer och mer, så att när deras bebisar väl har kommit så har de kunnat njuta så otroligt mycket mer. Tips nummer 1 är att planera morgondagen under kvällen. Se till att göra till exempel förbered kaffet. Det är en sån sak som jag alltid gör själv. Och sen jag började göra det så har det underlättat mina morgnar så otroligt mycket. Så du kommer även ha en video som jag kommer att länka till här uppe i kortet här uppe, som heter någonting med att skapa en underbar morgonrutin. Och där i så kommer du att hänga ihop med den här videon då, där du på kvällen under din kvällsrutin se till att du förbereder saker som du kan förbereda. Till exempel förbered kaffet, så att när du vaknar på morgonen är det bara att trycka på knappen. Välj dina kläder. Du kommer mycket, mycket enklare att välja dina kläder på kvällen. Kläder som verkligen får dig att må bra. Om du har en normalt sett en väldigt stressad morgon så är det fantastiskt om du kan planera kläderna kvällen innan. Det kommer att hjälpa dig jättemycket att välja kläder som du verkligen mår bra i. För vad vi vill ska hända under din fertilitetsresa mot att bli gravid är att du ska få må så bra som möjligt. Så välj kläder som får dig att känna dig glad, får dig att känna dig confident, får dig att känna dig väldigt feminin. Så att du kan leva i den här superhärliga energin, och det kan kläderna verkligen hjälpa dig. Så att det är tips nummer 1 för en härlig och bra kvällsrutin, är att planera nästa morgon. Tips nummer 2. Lägg bort telefonen. Du har funnits där för andra människor under hela dagen, förmodligen suttit on social media, du har varit i din dator, du har varit där för alla andra människor hela dagen. Nu är det din tid att vara med dig. När du är i telefonen, du kan inte kontrollera vad det är du blir bombarderad med. Och förmodligen, precis som det var för mig när jag gick igenom infertilitetsresan, är att det är så jäkla enkelt att bli uppslukad i alla andra som är gravida, alla andra som får sina barn, alla andra som har det som du inte har just nu. Så gör så att lägg ifrån dig telefonen. Ta bort den. Sista timmen, ha den i lugn och ro för dig själv, där du inte blir distraherad av saker som du inte kan kontrollera. Utan vad vi vill att du ska göra den här sista timmen, det är att vara med dig själv, där du får vara med dina känslor, vilket direkt leder in på tips nummer 3, vilket är ha dig själv tid. Ha tid för att känna in vad som verkligen är viktigt med dig. Hur vill du ha den här kvällen? Vill du ha den här kvällen och sitta och dricka en kopp te? Eller vill du ha den här kvällen och ligga och läsa ett inredningsmagasin? Eller vad är det som du verkligen vill göra? Det kanske är att hänga med din partner. Kanske sitta och hålla hans hand i soffan. Men att du verkligen känner in, vad är det jag vill göra? För igen, som jag sa under tips nummer 2 med telefonen. Du har varit där för alla andra människor hela tiden, och förmodligen sen du var liten så har din hjärna varit programmerad med att du ska finnas där för alla andra. Men under din fertilitetsresa så är det så otroligt viktigt att du verkligen lär känna dig själv och att du lär dig att bli förälder till dig. Det är en extremt, extremt viktig sak. För att du ska kunna bli mamma så behöver du först bli mamma till dig själv. Och därav den stora, stora vikten i att du tar tid för dig själv och känner in vad är det som verkligen du vill göra. Det kommer vara en jättestor del av din resa. Tips nummer 4. Sätt en tydlig intention. Om du har lyssnat på min engelska kanal eller om du har jobbat med mig
som en personlig klient så vet att jag är så mycket för så här, sätt din intention, sätt en tydlig intention, ett tydligt fokus så att din hjärna vet exakt vad det ska hjälpa dig med. För din hjärna är som en värmesökande missil. Den vill verkligen hjälpa dig när den vet vad du exakt vill. När det kommer till att sätta en intention eller sätta sin intention så är det så otroligt viktigt att berätta för hjärnan vad det är du önskar känna. Inte nödvändigtvis exakt hur du vill att saker ska vara i den fysiska världen, för det kan inte alltid påverka. Men att du berättar för din hjärna att den här kvällen så vill jag känna lugn och ro. Den här kvällen så vill jag känna glädje. Den här kvällen vill jag känna hopp kanske. Jag vill känna hoppfullhet inför att så här, barnen kommer att komma eller vad det nu är som känns viktigt för dig just den här kvällen. Så det här gör du under din kvällsrutin varje kväll. Du sätter en intention på vad är viktigt för mig att känna den här kvällen. Skriv jättegärna ner det. När du skriver ner det så blir det extra tydligt för din hjärna, för det är ett ytterligare steg mer än att bara tänka någonting. När du skriver ner det så lägger du ännu mera fokus in i din intention. Vilket kommer hjälpa ännu mera. Så det är en superviktig sak. Sätt din intention för hur du önskar att den här kvällen ska vara. Tips nummer 5. När du sedan lägger ner huvudet på kudden. Nu har du haft den här kvällen. Du har tagit det lugnt. Du har varit med dig själv. Du har lagt bort telefonen. Du har förberett nästa morgon. Så du vet att okej, nästa morgon så kommer jag vakna. Det kommer vara enkelt. Processen kommer vara smooth på morgonen. Så nu när du lägger ner huvudet på kudden. Sätt en ny intention. Sätt en ny intention på att jag, ett exempel, jag vill möta mina barn i drömmarna. Jag vill kunna känna mitt barn i min famn. Vad det än är som du önskar att drömma om. Eller kanske är det jag önskar drömma om att min partner och min relation är jättelycklig. Om ni går igenom kanske jobbiga tider nu under fertilitetsresan. Vad det än är som du önskar drömma om. Sätt din intention på det. Berätta för din hjärna att jag önskar drömma om de här sakerna. Sen också sätter du din intention på att jag vill komma ihåg mina drömmar. Jag vill komma ihåg de här drömmarna när jag vaknar. Jag kommer ha en annan video som förklarar mer i detalj hur man kommer ihåg sina drömmar genom att ge tydliga instruktioner till sin hjärna. Och det kommer också vara en jättefin del av din resa, för under drömmarna så kommer du kunna träffa dina barn. Vilket gör att du kommer vara exalterad över att gå och lägga dig, för där får du faktiskt träffa barnen. Och ju mer glad du kan känna dig när du sover, desto mer glad kommer du vakna och desto mer fantastisk kommer nästa dag vara. Ju gladare du känner dig, desto mer energi kommer du ha, desto mer kommer din hjärna veta att okej, nu har hon energi, hon är glad, hon är lycklig, vilket ökar dina chanser att välkomna barnen in i ditt liv. Så det var tips nummer 5, att när du lägger ner huvudet på kudden, sätt din tydliga intention om vad du vill drömma om och att du vill komma ihåg dina drömmar. Låt mig jättegärna veta i kommentarerna här nedanför, vilken av de här sakerna kommer du börja att implementera till din kvällsrutin? Såklart, det kanske känns jätteöverväldigande att göra alla 5 på en gång. Så stå ut med processen och börja med en sak i taget kanske, eller börja med flera saker i taget. Men låt mig jättegärna veta i kommentarerna här nedanför, vilken av de här sakerna är det som du tar till dig och vilken av dem kommer du börja med. Se till att trycka på prenumerera-knappen här nedanför och den lilla klockan så att du inte missar en annan uppdatering av hur du ökar dina chanser att bli gravid. Med det sagt, jag önskar dig en jättefin dag och en underbar resa mot att bli mamma. Massa kärlek, hejdå!